För många köper gymkort och tänker att de måste träna 4 gånger i veckan, annars är de inte värda något. Många som tränar mycket, de kan nog tänka sådär att om de inte tränar på 2 dagar, så vad fan, vi har blivit liten. Jag heter Thomas Skoglund och har arbetat som personlig tränare i 15 år. Träning är en stor del av mitt liv, men samtidigt hatar jag ofta skiten. I poddserien Jag börjar på måndag pratar jag med mina gäster om motståndet till träning. Jag har ju insett att jag är en person som älskar att vara aktiv men hatar att träna. Och hur man kan komma igång ändå och hålla sig motiverad. Jag springer aldrig intervaller. Folk tittar på mig som om jag är galen när jag säger att jag löptränar men vägrar intervallträning. Jag behöver inte intervallträning. Ett tag skulle jag göra så sjukt många sådana där och hoppa ner och upp. Vad heter det? Burpees. Burpees. Mm. I början så kunde jag liksom inte göra dem. Jag har för lång kropp tror jag. Så jag ser ju helt idiotisk ut när jag gör dem. Men jag skiter faktiskt i vad folk tycker. Jag börjar på måndag. Lyssna i Aftonbladets app eller på aftonbladet.se.